Tack så hemskt mycket för inbjudan att komma hit tillbaka till fadershuset, får man väl nästan säga. Som Linda sa så har jag ju tillbringat väldigt många år i de här lokalerna, men nu för tid så finns jag på Linköpings universitet. Och det jag ska prata om under det här lunchseminariet, det är forskning som faktiskt inte är genomförd. Jag ska berätta lite grann om planer som vi har på att använda hundar som redskap för att förstå just det här som titeln anger, sambandet mellan beteende, stress och gener. Och varför hundar, jag hoppas att det kommer att bli uppenbart efter det här seminariet. Mitt huvudsakliga forskningsintresse handlar om domesticering, eller i alla fall ett av de viktiga benen som forskningen står på. Så domesticeringen tycker jag är ur många aspekter en väldigt intressant process. Så den här bilden illustrerar några av våra domesticerade djur och vad man kan se av vad som har hänt med dem bara på deras utseende. Vi har våra äldsta livsmedelsproducerande djur här, fåren, och vi har även geten som inte avbildas här då, som är de riktigt äldsta. Men grisen, nötkreaturen, hönsen. Och vi kan se att deras utseende har förändrats på en massa olika sätt. De ser annorlunda ut. De har egenskaper som skiljer dem väldigt mycket från sina förfäder. Och den här processen har ju gått väldigt, väldigt fort. Vi pratar om en period på kanske 10 000 år. Lite beroende på vilket djurslag vi tittar på. Men cirka 10 000 år. Och det är ju evolutionärt sett en oerhört kort period. Så när man betänker den enorma variationsrikedom som har uppkommit under den här tiden, så är det ju faktiskt påfallande. Det är svårt att föreställa sig någon annan evolutionsprocess som på den här oerhört korta tiden kan åstadkomma en sån här enorm stor variation i utseende och form och så vidare. Det här är ju då, som vi förstår, förfaden till alla våra moderna domesticerade höns, det röda djungelhönset som är avbildat i mitten, och några av de hundratals olika typer och raser och så som finns representerade över hela världen. Kan man då få för sig att när vi lyckas förändra utseende, form och så på det här fantastiska sättet på den här korta tiden, så måste det gälla alla egenskaper hos djuren. Men det är inte riktigt sant, därför att beteendet har en ganska kraftig motståndsförmåga mot den här selektionen, mot den här förändringen. Så att de grundläggande beteendena hos våra domesticerade djur ser ju i allt väsentligt ut som det gör hos förfäderna. Här är det en helt vanlig grisugga ifrån ett svinhus som vi har köpt och släppt ut i skogen. Och när hon ska föda sina kultingar så bygger hon ett bo på i princip samma sätt. Med exakt samma beteende och samma omfång som sin förfader, europeiska vildsvinet. Så grundläggande aspekter av beteendet är stabilt, men det är klart att det har ändrat sig. En massa saker har ändrat sig. Alla som har en hund hemma vet att den här hunden uppförs inte riktigt som en varg, va? Även om era erfarenheter av vargar kanske är lite begränsade, så tror jag att alla förstår att de här hundarna har faktiskt förändrats på olika sätt. Men i grunden så finns det ju ändå den här kärnan av naturliga beteenden. Om man tittar på och försöker sammanväga det som har hänt under domesticeringen med våra djur, så kan det se ganska kaotiskt ut. De här bilderna som vi såg nyss på alla olika hönsvarieteter, de antyder ju att djuren kan förändras på nästan vilket sätt som helst. Men faktum är att det finns ett mönster i det här, och man brukar i de här sammanhangen prata om den domesticerade fenotypen. Det är alltså vissa egenskaper som tenderar att återkomma hos alla arter som domesticeras, oavsett om det är fåglar eller däggdjur, oavsett om det är rovdjur eller allätare. Så skiljer de sig i storlek, färg, pigmentförändringar av olika slag. Deras reproduktionsbiologi förändras på olika sätt. Och när vi kommer till beteendet, som ju är det som intresserar mig mest då, så utöver den här kärnan av naturliga beteenden som
så att säga, behålls under hela domesticeringsprocessen, så kan vi ändå se vissa förändringar, nämligen att djuren tenderar att vara mindre aktiva, ha en förändrad social toleransförmåga. Man kan till exempel hålla höns 10 000 tillsammans i ett värphönshus. Inte riktigt lika lätt, men de röda djungelhönsen. Och de är allmänt sett mindre, vill säga, mindre rädda. I ordets vidaste bemärkelse, och det här är någonting som jag ska återkomma till ganska så mycket här. Och det här med att de är mindre rädda, det kan man se på en massa olika sätt. Den här figuren får ni förmodligen hicka vad jag lägger på. Det är inte meningen att ni ska se allting som finns i den här figuren. Men det här är ett exempel på en jämförelse, en systematisk jämförelse mellan röda djungelhöns, och alltså förfadern till alla höns, och en domesticerad, modern värphöna. Och det här är ett antal olika beteendetest som mäter rädslenivån hos hönsen. Och varje kolumn så här är ett antal olika beteenden som indikerar rädsla. Och så har vi hannar och honor. Och det enda som ni behöver se liksom, det är om man kisar lite på den här figuren, så kan man se att de svarta och de vita staplarna är konsekvent på olika nivå. Så genomgående i alla tester som vi gör på båda könen, så ser vi mer rädslerelaterade beteenden hos de vilda förfäderna. Oavsett vilken typ av rädslig stimulus som vi utsätter dem för. Skulle han inte prata om hundar? Jo, jag är på väg dit. Det här tror jag är något väldigt centralt. Just den här egenskapen att bli mindre rädd, att bli mindre stressad inför skrämmande stimuli. Och jag är inte den första som har tänkt de här tankarna. Det finns ett väldigt berömd experimentell studie av domesticering som utfördes av en rysk genetiker som heter Beljajev. Och det här försöket pågår faktiskt fortfarande än i denna dag, men det inleddes redan på för flera decennier sedan, och så att säga, avkomman av de här ursprungliga djuren finns fortfarande kvar. Grundtanken var här att se om man kunde rekonstruera domesticeringsprocessen på ett djur som tidigare inte har varit ordentligt domesticerat, men ändå relativt nära släkt med ett domesticerat djur. Och valet föll då på räven. Så det här är pälsrävar som alltså håller sig burar för pälsproduktion. Och selektionen som man gjorde på de här rävarna var väldigt, väldigt enkel. Det är det här testet som illustreras på bilden. Man sträcker in en hand till de här rävarna och mäter deras rädslenivå. De som är minst rädda väljs ut då för att lämna avkomma till nästa generation. Där man gör om precis samma selektion. Så det är det enda de selekteras för. Reducerad rädsla. Och det här var ju väldigt effektivt. Jag vet inte om ni har träffat på pälsrävar någon gång, men det är djur som är fruktansvärt rädda. När man kommer in i en pälsrävsanläggning så utbryter det panik bland djuren, och de gör vad de kan för att undvika närkontakt med människor. Men de här som har selekterats under, på den här bilden, cirka 10 generationer för låg rädslig nivå, de beter sig på det här sättet. De kommer fram till människor och är nästintill helt tama. Det här visar då för det första att tendensen att bli rädd för människor har en stark genetisk komponent. Men det intressanta med den här studien är inte så mycket att det gick att selektera för låg rädsla, för det hade man väl nästan förväntat sig. Det intressanta är att en hel rad andra egenskaper som vi förknippar med domesticerade djur utvecklades hos de här selekterade rävarna utan att man egentligen hade någon avsikt att välja ut just de djuren. Några exempel som illustreras på den här bilden är till exempel pigmentförlust. Och ni kommer ihåg att förändrad färg är en av de här egenskaperna som vi ser hos domesticerade djur. Så de här orädda rävarna tenderade att förlora pigmentering. De fick vita fläckar och brokighet. Men också krullsvans, hängöron, förkortade käkar, saker och ting som i mångt och mycket liknar domesticerade hundar. Som en slags sekundär reaktion till den här reducerade rädslan. Och det här gör ju då att man kan börja fundera på, kan det kanske vara så att rädslan, förmågan att uppleva stress i de här situationerna, att det är kopplat till alla de här andra egenskaperna, så att mycket av de
att den här domesticerade fenotypen som vi ser skulle kunna, åtminstone i ett initialt skede, utvecklas som en sekundär reaktion till att djuren helt enkelt blir mindre rädda för människor, som ju är en oundviklig del av domesticeringen. Man kan inte domesticera ett djur om det inte accepterar mänsklig närvaro. Så där har vi liksom ingången i mitt intresse för det här, och den här kopplingen mellan stress, beteende, domesticering, som jag då väldigt gärna vill bygga vidare på för att förstå mer av de här mekanismerna. Och nu är vi ju på väg över mot hunddjuren och hunden som det här ska handla om då. Så lite kort bara om hundens bakgrund, kanske saker som många redan känner till. Men låt mig ändå bara uppehålla mig ett par minuter vid hundens ursprung. Hunden är ju då vårt äldsta domesticerade husdjur. Och tidpunkten för den här starten, den har man ju nu börjat att känna sig ganska säker på att man kan tidsbestämma den till ungefär 15 000 år tillbaka i tiden. Och någonstans här i sydöstra Asien verkade som domesticeringen ursprungligen inträffade. Och härifrån så har då domesticerade hundar spritts med människan på människans vandringar ut över jorden, upp till våran del av världen och ut till nya kontinenter och så vidare. Ungefär 15 000 år. Men innan det här inträffade så hade vi en period av löst samliv, och så sent som faktiskt förra veckan publicerades ett nytt arbete som daterar den här ursprungliga splitten mellan dagens viltlevande vargar och de vargar som så småningom blev hundar till ungefär 32 000 år. Så man kan tänka sig att för ungefär 32 000 år tillbaka i tiden, här står det 40 000 år, men den här bilden är lite äldre än två veckor gammal, så att man hade inte de här nya data här, men någonstans här 30-40 000 år, så skildes de vargar som fortfarande finns kvar som vilda vargar i vår omvärld ifrån en grupp vargar som slog sig ihop med människor, och förmodligen då under en period av 15 till 20 000 år levde löst slutna till människor. De kanske helt enkelt utnyttjade det faktum att människan kunde vara en resurs att förse dem med mat och skydd och så vidare. Och man kan väl enkelt föreställa att människan också hade nytta av den här närheten till ett rovdjur som på olika sätt kunde hjälpa till med att hålla vakt, kanske hjälpa till vid jakten och så vidare. Och sen för 15 000 år sedan då, som den förra bilden visade, då började den här aktiva aveln av olika hundraser och olika hundvarianter. Man kan spåra de här, den här processen också i de fossila fynden. Det här är faktiskt upp till vänster här, det är det äldsta fossila fyndet vi har av vad som helt säkert är en hund. Det är ungefär 15 000 år gammal gravfynd. Och den stora bilden till höger där, den föreställer faktiskt en av den här planetens allra första bondmoror. Som är begravd i en grav som har daterats till ungefär 14 000 år gammal. Precis i det centrala området där jordbruket grundades i nuvarande Israel. Och det intressanta med den här graven, det är, vilket ni kanske inte ser förrän jag pekar på det, att den här kvinnan ligger begravd tillsammans med en hundvalp. Så det här uppe som ligger, som hon håller handen runt, det är helt intakt fossilt skelett av hundvalp. Jag föreställer mig i alla fall i min vilda fantasi att det här är en bild som illustrerar en mycket nära relation. Den här kvinnan och den här hunden hade en mycket nära relation i livet, tror jag. Jag tänker mig att de kanske låg och sov på det här sättet redan i livet, och sen har man fått följas åt på det här sättet till den andra sidan. Så för 14 000 år sedan, när jordbruket grundades, när människan började kasta sina blickar mot andra livsmedelsproducerande djur, då hade hon hundar. Hon hade redan vallhundar som kunde hjälpa till att hålla ordning på de nydomesticerade fåren. Vakthundar som kunde hjälpa och skydda boskapen mot rovdjur och så vidare. Och som jag sa tidigare, mycket har hänt under den här perioden. Hundarna har ändrat sig i sitt utseende, i sin form, i sin funktion på en massa olika sätt. Faktum är att jag skulle vilja påstå
utgår. Jag tror inte det är någon som kan utmana mig på det, men ni är välkomna att försöka. För jag skulle gärna vilja hitta något motbevis på det här. Men för mig så är det helt uppenbart att det här är jordens utan konkurrens mest variationsrika art. Vi tittar på utseende, färg, form och så vidare. Om vi tittar på storlek. Vi har hundraser där de vuxna individerna blir 700 gram stora. Och andra raser som blir 70 kilo stora. Samma art, fullt reproduktionsdugliga med varandra. Det finns vissa tekniska problem, men bortsett från det, genetiskt fullt möjligt att få avkomma mellan de här två. Sådana som har alldeles för mycket päls, sådana som har alldeles för lite päls. Vi har alla varianter i den här. Och det här är ju då utseendet, men det som gör hunden extra intressant då som ett studieobjekt för mig som etolog, det är att vi kan säga precis samma sak om beteendet. Därför att speciellt under de sista, låt oss säga 400-500 åren, så har det ju skett en mycket intensiv avel för olika beteendeegenskaper. Så att vi idag har raser som från födseln har visserligen den här vargkärnan, men så att säga skruvad åt lite olika håll. Va? Så att vi har vissa raser som redan från födseln instinktivt älskar att bära saker i munnen. Det är liksom det som är livets mening, och det är väldigt enkelt att få dem att apportera byten. Vi har raser som gräver sig ner i underjorden helt instinktivt. Jag har en sån hemma som alltid ska sova under täcket till exempel. Och det är ingenting som jag har lärt den. Men detta är medfödda instinktiva beteenden hos terriertyper. Vallande hundar som till och med kan skilja sig i tekniken för vallning. Man behöver inte tala om för en border collie att en förvirrad fårflock måste man hålla ordning på. Det gör de helt spontant och alltid med samma beteende. Den här eye, som man säger med en engelsk term. De stirrar och så här, hotar ihop fåren. Medan andra då, lite mer brutala, det här är en healer som rallar genom att bita nötkreaturen i hasen och på det sättet flyttar dem. Används för att valla lite större. Och hundar som är avlade för att jaga i stora flockar och samarbeta. Så det här gör ju på många sätt hunden som ett idealiskt studieobjekt för mig som är intresserad av den genetiska variationen bakom beteende. Här har vi en art där olika stabila raser föds med olika beteenden redan från början. En ganska intressant aspekt av det här med hundar just då, det är ju att hundar också då har under den här perioden av 15 000 år och kanske till och med innan dess, under den här lösa samlivsperioden, systematiskt selekterats för samarbete. I varje generation, skulle jag vilja påstå, så har människor valt ut de individer som är lättast att förstå sig på och som har lättast att kommunicera med människor. Och det gör att hundar idag uppvisar en massa egenskaper, beteendeegenskaper som vargarna saknar och som har att göra med relationen mellan människa och hund. Det finns massor med ny spännande forskning på det här. Jag ska bara ge några snabba exempel. Det här skulle jag kunna prata i timmar om, men det ska jag inte göra idag. Till exempel så vet vi idag att hundar är jättebra på att följa mänskliga signaler. De kan följa peksignaler, referenspekning som man kallar det. De kan följa blickar för att den vägen få information om var olika saker finns. De gör det här nästan lika bra som barn. Schimpanser klarar inte det här, trots att de är våra närmaste släktingar. De förstår inte vårt kroppsspråk. Vargar klarar inte det här, men hundarna gör det. Hundarna verkar ha en god förmåga att hålla koll på var vi har vår uppmärksamhet. Det här är ett experiment där man lät hundar vara samma rum som ägaren, och så ligger det en förbjuden godsak mellan hunden och ägaren. Sannolikheten att den här hunden ska ta den där godsaken, den ökar när det är mörkt i rummet och när det är så mörkt som man inte ser människan. Men så länge man ser människan, då tar man inte godsaken. Så de har liksom koll på vad vi har våran koncentration och vad människan har för avsikter. Hundar generaliserar våra ansiktsuttryck, ganska märkvärdigt när man tänker på att hundar inte har samma typ av mimik som vi själva. Så det här är ett experiment där man tittade på att tolka hundar ett glatt människoansikte på samma sätt som de tolkar ett glatt hundansikte. Och det gör de. De här tolkas på
i princip samma sätt och behandlas på samma sätt. Så de förstår emotionella stämningar i vårt kroppsspråk. Om man låter en hund välja i en av de här lådorna, efter att den har fått se den här lilla föreställningen, vilken av lådorna undersöker den? Jag vet inte om det syns så bra. Den översta raden visar en person som ser ut att bli överlyckligt glad över det den hittar i den där lådan. Den mittersta ser ut som en person som blir riktigt äcklad av det den hittar i den där lådan. Och den nedersta är en neutral person. Om den här försökspersonen visar det här glada, positiva beteendet, så är hunden betydligt mer benägen att gå och undersöka den lådan jämfört med om människan visar den här aversionen, att det här var något riktigt äckligt i den här lådan. Så hundarna kan alltså också tolka våra emotionella tillstånd och använda det i sitt fortsatta beteende. Hundar kan till och med lära sig förstå vårt talade språk. Som varje hundägare vet, så kan man ju faktiskt säga olika saker till hundar. Det här är både Colin Chaser, som har gällande världsrekord i dokumenterad oförståelse. Chaser har namn på 1022 olika föremål som allihopa är olika typer av leksaker. Här sitter hon själv förresten och tittar ut över sin hög här. De här 1022 olika föremålen kan de också kategorisera i olika klasser. De tillhör tre olika klasser och man skiljer mellan de här olika klasserna. Chaser kan också skilja på verb och substantiv, därför att hon kan kombinera ord. Vad ska man göra med det här föremålet? Allt noggrant dokumenterat. Och hundar har utvecklat sitt eget språk. De har, till skillnad mot vargen som bara skäller på ett enda sätt. Det här är ett spektrogram över vargskall som alltid ser ut på ett och samma sätt. Så har hundar en bred repertoar av vokaliseringar och skall som kan användas till olika saker. Och intressant nog verkar människor ha en nästan instinktiv förmåga att förstå sig på de här. Så även förskolebarn, 4 år gamla barn, kan tolka inspelade hundläten från olika situationer och knyta det till exempel en hund som är ensam, en hund som är rädd, en hund som är aggressiv. Och mitt avslutande exempel på den här fantastiska exposén, hundar är gjorda för samarbete. Det här är ett experiment där man utsatte hundar för ett olösligt problem. De skulle lösa en enkel uppgift för att få en god sak som är undangömd. Och så testade man vargar, handuppfödda vargar, socialiserade vargar som har levt med människor sedan 8 veckor tillbaka. Båda djurslagen är ungefär lika bra på att lösa ett problem. Men när problemet blir olösligt, när det inte går att fixa det här, då ser man direkt skillnaden mellan hunden och vargen. Vargen koncentrerar sig på att försöka lösa problemet. Hunden släpper problemet väldigt snabbt och söker hjälp hos människor. Det är hundens initiala reaktion. Det här funkar inte. Jag måste ha hjälp. Hallå, kom hit. Du har ju 2 händer. Vi kan lösa det här tillsammans. Vargar gör aldrig på det sättet. Och det för oss över då på en helt annan aspekt av dagens djurhållning och dagens hundhållning. Hundens liv är ju mångt och mycket en reflektion av vårt liv. Så som vårt vardagsliv förändras med åren, så förändras också hundens liv, för att hunden lever så intimt nära oss människor. Och det betyder att hundar, precis som vi människor, har gått ifrån ett stadium av ett relativt lugnt och förutsägbart liv i jägar-samlar-tillstånd. När vi började domesticera hundar så lever vi idag i en tillvaro där vi flackar fram och tillbaka mellan Linköping och Uppsala för att hålla seminarier och annat. Och hunden har ju fått följa med på den här resan. Så från att leva ett någorlunda inrutat, stillsamt liv, huvudsakligen inom jordbrukssamhället, så lever en hund idag ett liv som påminner lite grann om vårt, kan man väl säga. Fast med kanske ännu större kontraster. Det är inte ovanligt att en hund tillbringar 5, 6, 7 timmar liggande ensam i en lägenhet. Och sen kommer husse och matte hem från jobbet. Och då ska det hända grejer. Va? Då går man på agility-kurs eller man är ute på aktiviteter. Och det är ett enormt utbrott av aktivitet. Och man åker bil och man är med på alla möjliga saker. Och sen sover man. Det här är ju viktiga recept på stressen, såklart. Det här kan framkalla stressreaktioner av en rad olika slag. Och vi vet att
de här stressreaktionerna kan ge upphov till sjukdomar av olika slag och även beteendestörningar av olika slag. Och det här är någonting då som vi har tänkt oss att man skulle kunna utnyttja hunden för att förstå bättre. Så genom det faktum att vi har de här medfödda beteendeskillnaderna mellan olika hundraser så kan man då börja ställa sig frågan, vad finns det för genetiska mekanismer bakom det här? Kan vi hitta de gener som faktiskt är orsaken till de här rasskillnaderna? Till exempel i de här allmänna rasegenskaperna, men också då i egenskapen till exempel att vara olika stresskänslig. Man har gjort en hel del sådana här studier tidigare. Det här, det finns en väldigt berömd undersökning från 1940- och 50-talet av två amerikanska psykologer och genetiker, Scott och Fuller. Det här var ju då innan DNA-molekylen var kartlagd. Va? Men man gav sig ändå i kast med att studera hundar som en modell för genetiskt nedärvda beteenden. Fast så att säga, med klassisk genetisk teknik. Ett av deras experiment bestod i att man korsade två väldigt olika raser, Basenji och Cocker Spaniel. De skiljer sig i massa olika beteendeegenskaper. Till exempel så Basenjen skäller inte. Cockern skäller väldigt lätt. Aggressivitet i samband med lek skiljer sig. Där Basenjen har mycket mer av det än Cocker Spaniel. Och känsligheten för hantering, hur stressad man blir av att bli hanterad, skiljer sig mellan de här olika raserna. Genom att korsa de här och studera nedärvningen av de här egenskaperna så kunde man då se att den här tendensen att inte tycka om att bli hanterad, att bli stressad i samband med hantering, det kan förklaras med en enda gen som skiljer sig mellan de här raserna där vi har en dominant basenjegenskap. Och det är ingen magi bakom det här. Det betyder helt enkelt att första generationens avkomma så betedde sig alla hundar som basenjehundar. I andra generationen, F2 som vi säger, så fick vi åter Cocker Spaniel-egenskapen i ungefär en fjärdedel av valparna. Så det är ju då förenligt med en sån här enkel förklaringsmodell, en gen med dominant basenjegenskap. Och på motsvarande sätt så kunde man då visa tendenserna skälla, skulle kunna förklara med två gener som skiljer sig mellan de här raserna. Och aggressivitet mellan hundar i samband med lek. Samma sak där, två gener fast med en liten annan typ av nedärvning. Så ganska stora rasskillnader i beteende kan många gånger då förklaras med ganska enkla genetiska mekanismer. Det här tänkte vi oss att vi skulle försöka att utnyttja nu då. Och det är en av de saker som finns i våran stöpsel nu att undersöka det här fast kunna använda lite mer modern molekylär genetik för att faktiskt hitta de här generna också rent fysiskt och säga vilka gener är det. Inte bara att det är en gen eller två gener, utan vilka gen, vad gör de här generna, vilka är mekanismerna. Och vi kommer att titta på det här på lite olika sätt kan jag då säga. Jag ska försöka här att få upp en liten film på något bra sätt. Ska vi se hur jag klarar detta. Det här är ett exempel på ett test som vi gjorde och utvecklade just för att mäta den här tendensen att vilja samarbeta med människor och tendensen att kvaliteten på att lösa problem. Och det första ni ser här är en hund som tycker att det här är jättekul. Den här hunden är oerhört starkt motiverad för att leta efter mat. Och den kan ni också se att den har en väldigt stark koppling till människan. Den väldigt gärna samarbetar med människan. Jag ska hoppa lite i den här så att vi kommer fram till. Här har vi då själva testet som är utvecklat. Va? Nu ser jag att den här hunden kan hitta lite godis under den där. Om man lyckas så öppna den där luckan. Det var inte så svårt. Nu ser jag att hunden är jätteglad. Tar vi nästa. Öppna där. Det går också jättebra. Tar vi den tredje. Nej, det gick inte. Vad gör man då? Jo, då söker man hjälp. Va? Den mittersta luckan där går inte att öppna.
Så det här är då ett exempel på ett olösligt test. Och nu är då frågan, vad gör man då som hund? Hur lång tid tillbringar den här hunden nu med att försöka lösa det här på egen hand? Hur mycket söker den hjälp hos människan? Sådana här saker kan vi nu sätta siffror på. Och eftersom de här studierna är då gjorda i en stängd bigelpopulation där vi har fullständiga stamtavlor och så vidare, så kan vi också räkna på ärftlighet av de här beteendena och även göra DNA-analyser på dem. Jag ska visa för fullkomligheten också så att vi förstår att här finns det variation. Här har vi en som har en lite annan attityd till tillvaron. Den är inte riktigt lika mycket med på noterna om vi säger så. Den här hunden är överhuvudtaget inte intresserad av vare sig samarbete eller lösa problem eller överhuvudtaget måttligt intresserad av de här godsakerna. Kan möjligen trugas till att kanske smaka på en liten god pizza. Och när vi sen så småningom sätter den här hunden i, om vi kommer framåt en bit, i testsituationen här. Så finns det ingen större intresse här. Så den här stora variationen då, kan vi då se inom en enda liten stängd population av bil. De är förhållandevis nära släkt, men vi har den här stora betydande variationen i alla fall. Och det här kan vi då sen räkna på olika sätt. Och jag kommer tillbaka. Och där har vi ju än så länge fått fram några preliminära beräkningar på arvbarhetsvärden av några av de variabler som vi mätte på just de här hundarna. Och då kan vi se att den här motivationen att äta, att vara med i det här testet, den har en ganska hög arvbarhet, alltså 0,42. Vilket betyder att 42% av variationen som vi ser mellan hundarna beror på genetisk variation mellan de här individerna. Den här variabeln, duration human, alltså hur mycket tid de tillbringar med människan för att söka hjälp, har också en ordentlig arvbarhet, 0,25. De här kan vi då sen utnyttja sådana här datasätt för att då faktiskt söka efter de gener som är inblandade. Och hunden då är ju då speciellt lämplig för det här av massa olika skäl som jag har förstått, men så att säga, ovanpå alltihopa som kronan på verket, så är ju då hunden en av de arter som har sin arvsmassa fullständigt sekvenserad. Det här var några få år sedan, och det var ju vår kollega här i Uppsala, Kerstin Lindblad Thor, som är första författare på det här arbetet, och där är boxen Tasha, som är den hund som alltså lånade sin arvsmassa till att sekvenseras. Så vi har hela DNA-sekvensen hos hundar idag. Vi kan gå vidare med att då faktiskt undersöka de här sakerna i mycket mer detalj. Vi har inte kommit speciellt långt på den här banan än, men jag kan visa er några exempel på vilken typ av resultat man kan få fram. För vi har kollegor runt om i världen som redan jobbar med det här. Det här är ett test som publicerades förra året hos schäferhundar. Man var intresserad av att hitta gener som på olika sätt relaterar till ADHD-liknande symptom hos hundar. Så hundar kan faktiskt ha ADHD-liknande symptom som yttrar sig på ungefär samma sätt som hos människor. Va? Hög impulsivitet, låg koncentrationsförmåga och så vidare. Och det här mätte man på hundar med hjälp av ett batteri av olika beteendetester där man då kunde ranka dem och sätta poäng på hur impulsiva är de? Hur stark koncentrationsförmåga har de? Hur lätt har de att koppla av? Och så vidare. Och sen tittade man på en gen som man då vet från människor har en stark samband med tendensen att utveckla ADHD. Nämligen en gen som heter tyrosinhydroxylas. Och den här genen varierar också inom schäferpopulationen, så olika schäfrar har olika varianter av den här genen.
Och man hittade då en signifikant effekt av den här genen. Så en variant, hundar som är homozygota för en variant av de här generna har generellt en lägre, kallar det för ADHD-tendens, än de andra hundarna. Man kan också använda sig av hela genomet för att så att säga skanna igenom genomet och leta efter gener och genområden som är särskilt kopplade till vissa beteendeegenskaper hos olika raser. Och det här är en sån studie som kom några år efter att genomet var sekvenserat. Till exempel då, så menar man sig kunna ha visat här då, tendensen till vallbeteende, alltså den border collie-lika vallbeteendet, är nära kopplat till en gen som ligger på hundens första kromosom, och man har pekat ut två stycken så kallade kandidatgener. De där två generna, en av dem eller båda, skulle det kunna vara som är inblandade i att orsaka eller påverka eller gynna det här vallningsbeteendet. Och det finns många sätt som man kan göra på. Vi tittar just nu då på möjligheten att lägga upp en storskalig genetisk analys genom att helt enkelt korsa hundar, hundraser med olika beteenden, och titta på avkomman ungefär som i den här gamla Basenic och Spanielkorsningen. Men med den stora skillnaden att nu kan vi använda oss av molekylärgenetisk metod. Vi behöver inte nöja oss med att säga att det är en gen och den har dominant nedärvning. Utan förhoppningsvis skulle vi kunna peka ut vilken gen det är, vad den gör, vilken mekanism det handlar om. Så det är planerna för framtidens studier, och jag tror att jag rundar av där, för vi har tid för lite frågor. Det här är en bild på, den har tyvärr ett par år på nacken den här bilden tror jag, så att gruppen är inte helt aktuell, men det är, många av dem här är fortfarande med i vår forskargrupp som heter Avian Behavioral Genomics and Physiology Group. Och det är lite konstigt då att vi jobbar med hundar, men jag kan säga att vi har vår historik i fågelforskning och hönsforskning, men vi är också intresserade av hundar i den här gruppen. Och projektet som jag pratar om, det här nya genetiska projektet, det är ett projekt som heter GeneWell, som är finansierat av det europeiska forskarrådet. Då tackar jag så mycket för uppmärksamheten och för möjligheten att få det.